Barn ska kunna känna sig trygga i skolan. De ska kunna gå till skolan och bygga sig en framtid. Plugga matte och geografi och engelska för att sen kunna bli självförsörjande och nå sina drömmar. Det är viktigt. Därför är det förfärligt när vi läser om fall där personer utsätts för övergrepp och de vuxna i skolan inte agerar på ett ansvarsfullt sätt utan sviker barnen. Nu senast var det i Aftonbladet ett reportage om en 11-åring som hade blivit våldtagen på rasten och där skolan ändå bestämmer att de två eleverna, den utsatta och gärningspersonen, ska gå i samma klass. Trots att mamman sa att det vill jag inte, det vill inte barnet. Dessutom väntade skolan med att berätta för föräldrarna om det som hade hänt. De väntade till nästa dag. Här ska det naturligtvis inte gå till. Det barnet borde ha fått vuxenvärldens skydd. Det gör verkligen ont i hjärtat när man hör om den här typen av händelser. Och tyvärr är det inte unikt. Vi har under åren läst om barn som har utsatts för sexuella trakasserier och våldtäkt av klasskompisar, till och med i skolans miljö. Där rektorer och andra ansvariga för att barnen ska ha en god skolgång svikit. Nästan ställt sig på gärningsmännen, förövarnas sida. Låtit de som kränkte få gå kvar i klassen, gå kvar i skolan och utsätta andra elever för känslan av att det kanske är min tur nästa gång. Förfärligt att veta att man går i en klass eller i en skola där det går en annan elev som har utsatts en kompis för någonting så fruktansvärt som ett övergrepp. Det här lämnar sår hos barnen. Det gör att man kanske får ångest och PTSD. Och man kanske måste äta antidepressiva. Man kanske inte vill gå i skolan. Och åren går förlorade för det barnet. Vi måste ställa oss på de små sida mot de som kränker, mot de som mobbar, mot de som begår övergrepp. Det får inte finnas någon slags tolerans för den här typen av beteende. Enligt statistiken så är det allt fler som utsätts för våld och liknande händelser i skolans miljö. Så här kan vi inte ha det. Liberalerna har föreslagit akutskolor för de barn som stör. Men jag menar, hur många sådana där akutskolor ska vi ställa upp? Det räcker inte. Det måste finnas disciplin och ordning i vardagen. De vuxna i skolan måste reagera på minsta lilla mobbing, minsta lilla kränkning. Inte ursäkta barnen med att det är någon slags pojksträck eller sådär. Nej, ta det här på allvar. Visa, berätta om värderingar. Vad är rätt och vad är fel? Vad är acceptabelt? Vad är inte acceptabelt? Vad är empati? Vad är att vara en snäll kompis? Det här är superviktigt. Skolan måste vara en trygg miljö för barnen att växa upp i, att växa i. Nu måste politiker och tjänstemän och andra ansvariga agera med stort hjärta och hårda nypor.